En gång till, säg. 6 timmar, 15 minuter och 23 sekunder. Vad är det du heter? Jag? Ja. Sven-Ivan Grönlund. Sven-Ivan Grönlund. Ja. Starten vid Sälen. Kontrollen är småga. Efter 11 kilometer då. Mångsbodar och 24 och så. Risberg, Eversberg, Boksberg, Högberg, Ellris och Målmora. 91 kilometer. Jag är lätt på, jag får mina renar. Vad bra. En stol som jag kan sitta på. Han är omtänksam, Lars-Erik. Jaha, du har hittat en stol. Har du inte jag satt den där på avloppsbrunnarna så jag ska köra omkull? Alltså, jag trodde det var till mig. Du håller räkningen när det gäller varv. Ja, då. Japp. Och klockslag. Startade ju 8.00. Och efter 43 minuter och 45 sekunder så var han i Smågan efter 11 kilometer. Oj, oj, vem dyker upp där? Det här är varven. Nu ska han åka 50 varv där han i Mångsbona. Ja, ja. Och efter 347 varv där han i Mora. Japp. Klockan 2:30 då. 2:30 är det räknas där. Det går på handen. Det är inga problem att åka när man har så mycket coach och så här hejarplats. Då är det ju mindre än 300 varv kvar, va? Det kan ju vara fantastiskt med doppa efter regn. 58 varv han åkte. Tackar. När det är färdigt, ja, då ska det stå 6 timmar. Okej, okay, så det är en timme han har kört nu. Ja. En timme och 5 minuter. En timme och 5 minuter, ja. Jaha, nu har du hittat en stol till. Lars-Erik, han är ju som han är. Ja, det var den första gången han kör runt där. Hela sommaren kör han hela sommaren. Ja, man kör på vintern på en lördag kväll, då kan man titta ut klockan 10-11, då kör han runt i skidor runt här också. Han är? Ja, då. Både och rullskidor kan ju vara sent på kvällen. Ja, då, och jogga och sent. Ja, men ändå vore det sådär stark och alert som han är. Jag tror man får börja röra på fläsk lite grann. Jag i alla fall. Ja, du ser inget, det blir söndagsnöje här. Ja, du ser. Han sitter och satt i stolarna för att inte åka på dagvattenbrunnarna. Ja, just det. Ja. För det körde på en sån så står du på näsan. Ja, precis. Ja. Ja, det är lätt om du blir trött om du drattar i på en sån där. Har han fått någon blåbärshoppa? Ja, han fick i Smågan. Visst är det ganska många varv kvar, Sven-Ivan? 20, 25. Ja, det är 20 minuter. Ja, just det. Han får sin blåbärshoppa i på små... På samma ställen? Ja, som det är på Vasalopp. Ja. Just det. Inte någon fusk. Ingen fusk här med. Du vet, Sven-Ivan, att jag har 5 klappar. Ingen är ordförande. På vilket sätt känner du Lars-Erik? Ja, men vi bor ju på gatan. Jag bor rätt tvärs. Och lite skadad också. Ja, då, jag har ju känt av sen före också. Ja. Åker lite skidor på vintern, men inte som han. Ska du inte försöka haka på lite grann? Nej, nej. Nej, jag har insett kalla fakta. Oj, den såg ju så gott ut det där. Ja, det där är inte bra. Ja, vi tog bort fikabrödet därför att han kan ju bara få abstinens. Han måste ju äta mitt emellan, men vi ska ju veta den halvmeter snö vid sidan av spåret.
Han har åkt nu i 1 timme 20 minuter och 30 sekunder. 15 varv till dricka. Mm. Ja. Tur att jag har sån här varvräknare. Jag har nästan 80 varv. 10 varv till dricka. Alltså han ser ju inget trött ut. Och så ler han bara som att det. Ja. Men du, man kan ju inte vara trött redan efter 24 kilometer. Hade du förstått, Ingel, att det var så himla många varvet på Vasalopp? Nästa varv är det dritta. Är det bara ett varv? Ja! Bromsa in i tid! Redan, ta med dritta nu. Jag får dricka. Stå här, vet du, ska du hålla upp här när du får ta. Jaha, du menar glaset ska jag hålla? Du tror det är bättre? Hålla så här nu, vet du. Ja, okay. Så får väl stanna nu. Hur länge har varit ut? 1 timme 35 minuter. Hur många varv har han åkt? Alltså då? 92 varv. 92 varv. 1.35. Oj, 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 vilken fantastisk service. Mm. 1.35.38. Det verkar inte vara något trött, Lars-Erik. Nej, inte ett dugg än. Men jag blir det ju. Har du åkt nu 92? Jag har bara kört drygt 1,5 timme. 92 varv. När ska du åka med Solstad? Jag vet inte om jag åker någon med ett sos. Men det kommer att gå snett. Va? Det kommer att gå snett. Ja, kanske efter 100 var. Det går ganska bra än så länge. Men det är ju fint för det. Det är bara minus 5 grader. 35 kilometer till Risberg. Hundra varv! Och sommarlån med bad och sol. Euforia är en annan sång som passar. Man blir så vett med naturen. Och känner du Anna Maria Maracas i Flotacas? Det här är barnsånger ingen har gjort. Om du går runt kan du plocka bort lite stenar precis där borta i kröken. Okej. Okay. Det är en väldigt perfekt bana. Det är så fint. Om 32 minuter ska man bryta. Och smala smärta farbror Bert har fått en sticka i sin käck. Jag tror inte jag kommer att sjunga lika mycket om 100 varv till. Mm. Har ni tänkt på att jag ska köra 3x7,42 varv? Jag måste hälsa mina Facebook-vänner att jag har fantastisk varvräknare och hejarklack. Vi ska köra 33,3%. 116 varv. Är målet. Jo. Risbergsbacken går mycket enklare än i vanliga fall. Mm.